Jag heter Per-Olof Jönsson. Jag bor i Sollentuna med fru och minderåriga barn. Jag har anslutit mig till det kommunistiska partiet i Sverige för att min tilltro till svensk parlamentarism är körd i botten. Jag tror inte på parlamentariska partier längre. Det krävs ett starkt kommunistiskt parti i revolutionär riktning för att skapa ett socialistiskt Sverige. Vi kan inte som det är nu försämra folkets villkor och rättigheter. Vi får inte ens längre använda vår starkaste vapen, strejkrätten. Strejkrätten kommer att reduceras till en möjlighet att protestera mot ändringar i kollektivavtalet. Men möjligheterna, de historiska möjligheterna till att försvara arbetskamrater mot avsked, uppsägningar, förändringar förflyttas från arbetarkampen till domstolarna. Det kan jag inte acceptera och därför vill jag att vi alla ska rösta på Sveriges kommunistiska parti i EU-valet för att främja och så småningom skapa ett alternativ till den imperialistiska europeiska unionen. Tack för mig.